Hallå och välkomna till Kulturskolans teaterkurs 14-19 år. Vi har den här terminen jobbat med manuset Skenbart som är ett urdrag ur Peter Dalles film Skenbart, en film om tåg. Vi har repeterat en del och vi har gjort ganska gediget karaktärsarbete tillsammans innan vi gick över och började ha lektionerna digitalt. Efter att vi gjorde det så har vi fokuserat på att närläsa manus och verkligen försöka lära oss texten så mycket vi kan utantill. Med det sagt så är det här absolut ingen färdig föreställning. Det är väldigt mycket repetitionstid kvar och allting sitter inte 100 och ska inte göra det än heller. Utan vi vill bara visa er hur det kan se ut på våra digitala lektioner när vi läser manuset högt tillsammans, vilket man måste göra både ofta och mycket. Vara duktiga mönsterelever, så duktiga som ni brukar vara, helt enkelt. Nej, precis. Eller inte. Jo, jag tycker ni är så duktiga. Så. Nej, men ska vi testa en gång, eller? Det tycker jag. Jag tar det från början. Så ser vi. Känner ni er redo? Ja, alldeles snart. Så. Då börjar jag läsa här då. Stockholm, julen 1945. Vid ett bord på centralstationens café sitter Marie. Henry kommer in på kaféet, går mot bordet och slår sig ner mitt emot. Då kommer Felicia läsa Marie. Och Carolina kommer läsa Henry. Gött. Så varsågoda, när du är redo då, Felicia? Jag är rädd. Jag älskar dig. Tänker du döda mig också den dagen du tröttnar på mig? Jag tröttnar inte på dig. Att döda sin egen fru av kärlek till en annan kvinna. Kan Gud förlåta det? Gud har förlåtit Hitler. Hur vet du det? Jag känner det. Jag önskar jag hade din tro. Du blir också katolik när vi gifter oss. Jag trodde inte att katoliker fick gifta om sig. Inte om de skiljer sig, men om de blir änklingar. Marie, hör på mig nu. Hon är sjuk. Vi besparar henne flera års lidande. Det är vad vi gör. Hon kommer aldrig bli frisk. Bara sjukare, bittrare och girigare. Jag är läkare. Jag vet. Varför kan du inte bara skilja dig? Men du vill ju att vi skulle kunna gifta oss. Hon skulle ta hälften av allt jag slitit upp under alla år. Jag! Vi skulle leva som medelmått och skamliga kärlek. Aldrig bli ett respekterat par. Hon skulle skugga oss över axeln som en girig vålnad, skrikande efter mer pengar. Strus sina giftiga rykten bland våra vänner tills vi bara hade varandra att ta ut vår sorg, ilska och frustration på. Är det så du vill ha det? Nej, det är så här du vill ha det. Henry plockar fram en ask innehållande två förlovningsringar. Han visar upp dem, sätter den ena på Maries finger och tar på sig den andra. Det här är vad vi vill. Vi har förtjänat det. Inte sant? Ja, Henry. Det har vi. Och vad är det vi gör egentligen? Jo, vi förkortar en människas liv så att två andra kan bli lyckliga. Inte det är rätt. Kanske inte enligt människornas lag där allt styrs av pengar. Men i Guds rike, där kärleken råder. Vad ska jag göra? Henry räcker över en ask under bordet. Det där är klonidin. Ett preparat mot migrän, vilket ju min hustru har. Och hon äter dem där i små vanliga doser. Alldeles ofarligt. Men en enda sån där tablett innehåller lika mycket som en hel ask. En sådan dos ger en euforisk känsla av välbehag. Följt av en oerhörd trötthet. Särskilt i kombination med alkohol. Och att en trött person som överdoserat sin medicin ramlar från tåget. Ja, det är ju ingenting annat än en tragisk olycka. Men det är ju du som har skrivit ut hennes medicin. Jag är kvar i Stockholm när hon tar sin tragiska överdos. Det är inte blodtörst, Marie. Det har bara gått för långt. Jag klarar inte ens av att ta henne. Jag äcklas av henne. Jag vet inte om jag klarar av det här. Älskar du mig? Ja. Kärleken övervinner allt. Tro mig. Gud kommer att ge dig styrka. En enda liten knuff och vi är fria. Hon kommer inte känna någonting. Hon dör lycklig. Vi ses i Berlin. I Berlin. Vi har ett barn. Marie gör en lättad ansats och kyssa Henry över bordet.
inte här. Marie reser sig och går. Henry sitter kvar men reser sig snart och går även han. Snyggt! Svinbra ju! Vad tänker ni om det här? Känns det bra? Ja. Känns det bättre eller sämre än förra? Jag vet inte. Nu kunde inte uttala samma styrs. Så, styrs. Det är att styrs av pengar. Jaha. Okej, det tänkte inte jag på alls. Nej, men jag tyckte det var skitbra. Jag tycker det blir extra bra där vid... Men det är du som har skrivit ut hennes medicin. Kan vi inte ta det bara en gång till? Och försöka att verkligen liksom... igen, som vi pratade förra gången, verkligen lyssna på varandra. Och liksom... ta de impulserna och reagera så som ni liksom hade reagerat i ett sånt här samtal. Kan vi ta det på sidan 5? Din sista där på din långa harang, Carolina. Och att en trött person... kan bara ta det därifrån. Och så bara... känn in varandra en gång. Och att en trött person som överdoserar sin medicin ramlar från tåget. Ja, det är ju ingenting annat än en tragisk olycka. Men det är ju du som har skrivit ut hennes medicin. Jag är kvar i Stockholm när hon tar sin tragiska överdos. Det är inte blodtörst, Marie. Det har bara gått för långt. Jag klarar inte ens av att ta henne. Jag äcklas av henne. Ja, jag vet inte om jag klarar det här. Älskar du mig? Ja. Kärleken övervinner allt. Tro mig. Gud kommer att ge dig styrka. En enda liten knuff och vi är fria. Hon kommer inte känna någonting. Hon dör lycklig. Vi ses i Berlin. Tack, jättebra. Snyggt. Svinbra är det. Vi håller det där så länge. Och så tycker jag att vi går över till scen 2. Så Stella och Linnea, nu kan vi sätta igång era mikrofoner igen. Yes. Så. Har ni era manus redo? Ja. Yes. Då börjar jag läsa. Karin ska precis gå på tåget när Henry kommer gående mot henne. Och då kommer Karin att läsas av Linnea. Och Henry kommer den här gången läsas av Stella. Exakt. Så varsågoda när du är redo, Linnea. Men det är väl för söt. Trodde du inte jag skulle kunna klara av att komma på rätt tåg? De kramar varann. Henry inser att han har sin nya förlovningsring på sig och ser snabbt till att få av den utan att Karin märker något. Jag kunde komma ifrån en stund. Men hur kan det vara så oförsiktigt att du går ut i så tunna skor? Men jag var ju tvungen att rusa iväg så plötsligt. Ska du tillbaka till praktiken nu? Jag är tvungen. Dagen före julafton. Hur har vi det med det lilla huvudet? Inte så bra faktiskt, men det blir nog bättre om jag får i mig lite middag. Har du själv ätit? Jag tar en smörgås. Jag tog med några tabletter, ifall du hade glömt. Henry räcker över klonidinasken. Du och dina piller. Men du, jag blir lite ängslig för dig. Du måste äta, gubben min, annars kommer praktiken äta upp dig en vacker dag. Jo. Jag tycker inte om när personalen jobbar så sent innan helgen. Du tänker då alltid på andra. Ja, det är väl mitt sätt. Chilla iväg nu och ät lite middag i alla fall. Om 2 dagar ses vi i Milano. Vi kunde ha åkt tillsammans. Så går det när man inte vågar flyga. 2 dagar är väl ingenting? Nej, inte för dig kanske. Nej, försök inte. Så mycket kommer du inte hinna längta efter mig. Karin lilla, så illa du känner mig. Rätt åt dig i så fall. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Karin går på tåget. Henry lämnar stationen. Snyggt. Bra. Kan vi prova att ta det igen, sidan 7. Och ta det från, du tänker då alltid på andra. Och så tar vi det hela sidan ut sen. Men det var skitbra, jättebra. Men vi kan väl bara ta det en gång till. Och så på den sista, båda två. På jag älskar dig. Försök att verkligen trycka till på det. Och betona det ordentligt så att det hörs ordentligt. Okay. Så att det verkligen känns romantiskt. Yes. Det är det ju verkligen inte. Men så att vi känner att okej, okay, wow. De här älskar verkligen varandra. Och så att vi också kan känna vilket svin händer det då. Vi kan väl ta det från du tänker alltid på andra. Yes.
Du tänker då alltid på andra. Ja, det är väl mitt sätt. Kila iväg nu och ät lite middag i alla fall. Om 2 dagar ses vi i Milano. Vi kunde åka tillsammans. Så går det när man inte vågar flyga. 2 dagar är väl ingenting? Nej, inte för dig kanske. Nej, försök inte nu. Så mycket kommer du inte hinna längta efter mig. Kari lilla, så illa du känner mig. Rätt åt dig. Rätt åt dig i så fall. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Bra, nu strular jag till sig med betoningen där. Kan vi ta bara från Karin lilla och så tryck verkligen på jag älskar dig. Jag älskar dig. Nej men känn, nej det behöver du inte alls göra. Läs en gång till bara, för jag får bara höra en gång till. Från Karin lilla. Okej. Karin lilla, så illa du känner mig. Rätt åt dig i så fall. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Jättebra. Snyggt. Tankar? Nej. Nej, okej. Okay. Bra. Skönt.